Hej och välkommen till en ny video. I dagens video hade jag tänkt och berätta att jag i dagens video så spelar jag in utomhus. Jag sitter på bron hemma hos mina föräldrar. Ute i solen. Solen skiner just nu. Men det var lite upp- och nedvänt väder idag. Det har liksom haglat. Det har liksom snöat lite. Det har regnat lite. Och nu skiner solen och nu verkar himlen öppna sig ordentligt. Nu verkar molnen försvinna och det verkar bli blå himmel. Vi får hoppas på att det håller i sig. Och så får hoppas att värmen kommer tillbaka snart. Jag sitter i munkjacka för säkerhets skull om solen skulle gå i moln. Men det var inte det jag skulle prata om idag. Jag tänkte berätta att jag har en rolig sak att berätta för er alla som tittar på min YouTube-kanal. Det är så att den 16 maj ska jag och min mamma och pappa och min ledsagare Elin. Vi ska på öppet hus dit jag ska flytta. Och se hur det ser ut. Och sånt. Sen den 30 maj. Alltså 30 maj 3:00. Då ska jag få flytta in. Då ska jag flytta. Då ska jag flytta hemifrån. Då ska jag få flytta in. Då står jag packa en massa grejer och flytta och grejer. Så den helgen då kommer jag att vara i full gång med flytt. Och bära in grejer, möbler och sånt där och grejer. Då får vi se när det blir första natten. Och jag tänkte säga att i en kommande video. Nu får vi se på hur vädret håller. Om vädret håller i sig. Men om vädret, om det blir någon dag nu, kanske i juni eller juni, juli någonting, då hade jag tänkt om det är sån här fin härlig dag som det är så här, sol och det är så lite grönt, då hade jag tänkt att spela in en video där jag visar er lite tips. Både ja, men tips och förslag på vad man kan äta som är nyttigt. Men också typ visa er några enkla träningsövningar som man kan göra hemma utan att behöva betala massa pengar och gå på gym. Så att men det kommer i nästa video. Så i den här videon hade jag bara tänkt att berätta att jag ska flytta hemifrån nu. Den 30 maj. Då ska jag lämna mina föräldrar. Flytta från mina föräldrar. Och då har mina föräldrar inga barn kvar. Då är alla utflygna. Då är bara mamma, pappa och min hund som bor kvar här. Fast min hund kommer väl säkert hälsa på mig någon gång, hoppas jag. Och jag vet att ni hör väl lite barn eller saker i bakgrunden. Men det får vara så, för nu är jag utomhus och jag sitter i solen. Och tycker det är ganska skönt. Och jag tycker det är väldigt skönt att jag ska få flytta nu också. Inreda och fylla mitt kylskåp med nyttiga grejer. För det som bara kommer finnas i mitt hem, det är nyttiga saker. I mitt kylskåp kommer finnas massa grönsaker och grejer. Jag kommer mycket nyttiga saker i min lägenhet. Plus att om jag ska baka så kommer jag googla på recept som har med något sådär nyttiga recept. Så, och göra något nyttigt. Såhär, googla på något nyttigt och sånt där. Och så får vi se vad det blir. Det ska inte innehålla nötter eller dadlar. För att jag vet att jag har många som jag känner som inte tål nötter eller dadlar. Och då vill jag baka sånt som inte innehåller sånt. Och ibland kan man väl om jag som verkligen behöver i sig någonting som har med socker att göra. Så kommer jag se till att jag i alla fall har köpt någonting som är i söt väg. Till dem i så fall. Och det kommer jag se till att jag köper sånt som är söt väg. Men som jag kan frysa in. Som jag kan ha i frysen. Och sånt där. Och så kommer jag göra mest hemmagjord glass och grejer. Så att. Ja. Det var väl det hela. Så nu vet ni om att jag flyttar. Jag ska flytta hemifrån snart. Den 30 maj då flyttar jag. Och jag tänkte att ni skulle få vara med. Tänkte i alla fall att ni skulle få vara med under min flytt.
ni kommer få följa med under min flytt. Jag tänkte att jag skulle göra en vlogg eller vad det blir. De dagarna jag kommer flytta. Det börjar ju den 30 maj. Och så kommer det att fortsätta till det första juni. Och så kanske 2 juni. Så får vi se. När vi är klara med allting och flyttar in alla mina möbler och grejer. Och så kommer ni få en video också på från min lägenhet. Och jag har då på min första, och det är min första natt då jag ska sova där. Men också efter min första natt, så att det är första morgonen då jag ska ta frukost i lägenheten. Men det kommer mycket videos här från min lägenhet sen. Och jag ska spara pengar till den så att jag kan köpa en annan slags kamera och filma med än den jag filmar med nu. För nu filmar jag med min mobilkamera. Men jag ska skaffa en ordentlig bra kamera jag kan filma med. Oj, hur är det? Men det var allt för den här videon. Hoppas ni tyckte om den här videon, även om det inte var så mycket... ja, planerat att prata om, men jag ville bara berätta det här och det är roliga. Så ni får gärna klicka tummen upp eller ner och glöm inte kommentera, prenumerera. Så syns vi i nästa video. Hej då!